speed. Han har ju gick på gasen lite tidigare. Ja. Som vanligt, trots att han är miljöpartist. Och vi har ingen gas från vänsterpartiet än. Ingen gas alls. Så här skulle kunna straffa sig om han faktiskt går in och är aggressiv med sina speedlings. Jag tror väl att det är det han kommer försöka. Han har gått på links och bainlings varje match så här långt. Och skulle inte bli förvånad om han gör det igen. Nej. Hoppas att han lyckas den här gången. Mm, det hoppas vi också. Och det vet han ju om som sagt. Han har byggt upp en spine för att få lite det extra försvaret. Och kommer då samla in så mycket pengar, mineraler som möjligt. Ja. Så ligger... Nu börjar han komma knappar. Ja, nu kommer han förlora två stycken... eller en olor här upp. Det gör att han är mer. Han var supplyblockad lite förra matchen. Hela 27 sekunder. Det är ganska mycket när man möter Zerg. Ja. Så när man är Zerg. Precis, och framförallt de här... Ja, reduktioner, så är det väldigt viktigt att aldrig vara supplyblockad, för det sänker ju allting, ekonomin blir sämre, man får en mindre armé och supplyblock livsfarligt. Här ser Baneling Nest kommer också från Miljöpartiet, så han går på precis samma bild som förra gången. Mm. Och matchen innan det. Ja, faktiskt. Så får vi se hur det går den här gången, om man börjar producera Link snart. Nu kommer två stycken Evolution Chambers istället. Ska han spela någon slags defensiv Baneling-historia? Det är fullt möjligt det också. Ja, han är väl lite nervös. Nu blir det väldigt mycket mer defensivt. Ja, en Spinecrawler kommer också här. Så ja, det är mycket möjligt att han kommer välja att spela defensivt där. Det är roligt, får vi se vad han väljer att göra då. Men om han hade scoutat lite bättre, hade han ju sett att det finns ingen sån tot riktigt än. Vi har en Evolution Chamber där bak, vi har en till Hatchery som kommer slängas upp på den tredje basen. Han kör lite girigt här. Ja, det har, det har vi sett han göra i nästan alla matcher. Det har vi. Och vi ser att Lair på väg från båda spelarna. Får se vilken väg de väljer att gå där, om de är ute efter kanske hydralisker eller mutalisker. Ja, det avslöjar lite här missilattacker här, uppgraderas. Ja. Det kan ju antingen vara för roaches eller för hydralisker. Ja, en roach-hydra-kombo är väldigt vanlig och... Kan ja, när vi snackar roach så snackar vi ju roach från Miljöpartiet som bygger den. Precis, och... Så ser det ut. Så ser det faktiskt ut. Det är inte en lögn, jag lovar. Jag skickar fram några i Zerglings för att kunna hålla koll lite på vad Vänsterpartiet håller på med. Försöker, borde kanske scouta den här basen också. För just in case. Det är ju ändå den som ligger mest västerut. Så det kan ju vara en Kuba-bas där. Precis, lätt att missa. Vi vet att Kuba-baser är ju någonting som Vänsterpartiet är väldigt positiva till. I alla fall när det kommer till Starcraft. Ja. Kommer dock en hatchery här, en tredje hatchery. Lite efter då, så vi har en väldigt girig vänsterpartist, måste vi ändå säga. Men samtidigt så ser vi att han har ju fördel i allt, vänsterpartisten. Mm. Han har army supply och han har flera arbetare. Vad har gått fel här då? Jag vet inte riktigt. Ja, jag ser exakt vad som har gått fel. Han har gått på lite mer uppgraderingar helt enkelt. Det kan vi ha en spire på gång. Han har, jag fick upp sin roach warrant före. Jag tror inte den vår andra... Oj, nu ska vi inte göra någonting galet här. Whoop, klickar vi inte för mycket. Yes, där har vi en. Så vi har en roach warrant för Vänsterpartiet. Nej, och nu frågan om kommer Vänsterpartiet, ja, han kommer att se den här spiran som håller på att växa upp med sin lilla changeling som springer runt här i basen. Ja, det måste han få reda på. Det har han redan gjort, precis. Ser den, håller på att bli klar. Då är det dags att börja tänka lite luftförsvar. Se om vi installerar något luftvärn eller om han helt enkelt lägger bidragspengar på arbetarna istället. Precis. Att han förlitar sig på ja, att arbetarna tar hand om där. Och han har 1000 gas i banken igen, så blir 7 stycken metallister på väg och kommer borde bli ytterligare några till alldeles strax när han har tillräckligt med larmer för det. Det känns som att han har koll på det här läget faktiskt från han har ju byggt sina hydrauliska, han verkar ha koll på det här. Han är helt lugn. Ja, han har hydrat, han har väldigt många Queens också, så det kommer att gå undan här. Jag kommer inte kunna göra så jättemycket med det, men det är helt fantastiskt att se hur bra Vänsterpartiet spelar. Verkligen, och vi ser även att han har rejäl creep spread och en fjärde bas på gång nu uppe till... Han går höger den här gången. Han går högre ut den här Vänsterpartiet. Alla partier flyter in mot mitten, ser man, och det ser jag att Vänsterpartiet vill också gå högre ut. Mm-hmm. Snart vill även de ha ett jobbskatteavdrag. Det kan ju bli så pass mycket om det fortsätter i den här vevan. Jag tror verkligen det. Får se om vi kan lyckas plocka några overlords. Det verkar inte finnas några ute på kartan överhuvudtaget. Så att mutaliskerna får helt enkelt ha överseende med det. De får försöka hitta något annat att göra. Frågan är om de kommer hitta så mycket. Men mot de här hydraliskerna finns det inte mycket de kan göra. Och frågan är om han inte har målat in sig lite i ett
Nej, dock börjar nu komma ikapp i supply här. Det gäller ju bara att kunna göra någonting åt hydrauliskerna liksom. Precis, men det är frågan vad ska han kunna göra mot dem. Det finns inte mycket jag kan se att göra. Infestors. Infestors, ja absolut, men han har ju inte det på gång. Nej. Det har han faktiskt inte. Man har ju sett att det finns. Får vi se om han kanske bara försöker gå någon all-in på mutalisker. Han kommer sannolikt göra det. Se att han topplicerar om han har redan 17 stycken. Dock väldigt dåligt luftförsvar från Vänsterpartiets sida. Han får ju helt enkelt se till att sina arbetare har den här försäkringen. Ja, men han har bra creep spread, så hydrauliskerna är ganska snabba, men inte tillräckligt snabba. Inte som de här supersnabba mutaliskerna som nu kommer flyga ner till den här basen. Men vad kör han för kollektivavtal? Ja, du undrar det. Ja, det undras. Och kan inte riktigt stöta bort de här mutaliskerna, som får göra lite som de vill. Men det är väldigt många hydros. Åh, då går det fort, vet du. Då går det fort. Där förlorade han väldigt mycket. Det går fort när man möter ärtrör. Precis. Är det med där kite. Mot kitesurfare. Varenda jag kom på sådär snabbt. Jag tycker det ser ändå bra ut för Miljöpartiet. Vi har en ganska trygg ekonomi. Vi har en ganska... ja, väldigt trygg och med 75 stycken drones. Han har Spinewallen på gång. Han har Banelings speed på gång. Banelings är ju faktiskt ganska effektiva mot hydraulisker om de bara får komma fram. Så har man lite links och lite Banelings, så kan man ju faktiskt göra... Hitta några instängda hydraulisker här. Kan få lite utdelning. Och måste dock börja scouta lite mer. Kanske se att det finns några baser här. Nu börjar han se creepet. Den här, creepet. Den här kan han ju ta i helt gratis. Just det, den här borde han hinna med utan problem. Och Vänsterpartiet har inte ens några arbete där, för han vet att det här kommer hända förr senare. Ja, precis. Han har ju ändå Kuba-basen här borta också. Så den äger han än så länge. Nu driver han vänster ut igen och driver så här klassisk vänsterpolitik. Det är väldigt mycket vänsterpolitik nu. Ja, det är det. Och ja... han kan ju bara åka vänster med Miljöpartiet. Hitta en overlord här som man kan nafsa lite på. Ja, i supply block igen där. Inte så länge, men en liten stund. Det är lite sån här grejer han måste göra hela tiden. Ja. Vad väntar däremot vår kära... Vi ser ett quiz eller på väg nu, här. Det är masshydra. Det här är så mycket hydra så det är helt sjukt. Vi har ju inget riktigt försvar mot det här nu. Vi har ett gäng Baneling. De måste kanske nästan gräva ner dem där. Ja, Baneling landmine skulle faktiskt vara någonting. Det är sällan man ser det. Det här är ju, eller ställer de lite högre upp här som kan komma flankandes. Det kommer gå fort här. Dock så tål inte hydraulisken så mycket, så här kommer faktiskt alla Banelings också. Det här kan bli farligt då om man... de råkar träffa de flesta på Queensen faktiskt. Ja, det var väldigt smart att ha Queensen längst fram, låta dem tanka här. Och frågan är, har han en chans här? Här kommer de att rulla igen. Rullar in bra och... ja, det är spännande det här. Ja, det lyckas faktiskt plocka upp det mesta. Nu har han tillräckligt med mutalisker för att kunna plocka ner den här vänstra klungan. Men det kommer en till klunga som faktiskt kommer ställa till en hel del. Men det är fortfarande väldigt lik jämnt i supply. Det är ju bara att det är väldigt tuffa hydraulisker. Det är förvånansvärt jämnt. Och hydrauliskerna väljer att vandra hemåt igen. Tror jag är ett bra val. Mm. Omgruppera. Sassa lite på Kuba-basen istället. Precis. 58, 62 arbete. Oj, Miljöpartiet satsar verkligen på arbetarna här. Ja, de var uppe på 75 där ett tag. Det nya arbetarpartiet. De också. Alla vill vara det nya arbetarpartiet. Och vi ser lite pling här på kartan. Vi ser att han har kört lite overlords med transport. Han har skrivit ett V här också som är Vänsterpartiet. Oj, oj, oj! V3! Eller vad står det? V. Eller V. Är det ett P? Nej, det var inget vidare snyggt P. Tillbaka till ritbordet. Vänsterpartiet. Eller det ser ut som det står V3. Ja. Jag tror att bara Obolorsen står där i en liten klunga och gurglar mest. Ja, men det var väldigt snyggt. Snygg pling från Observen. Vi märkte inte det och jag tycker ändå att Miljöpartiet kör på sitt lilla tåg. Är det lite nonchalans här från Vänsterpartiet? Det kan vara lite nonchalans, men de har ju faktiskt råd med lite nonchalans. I varje fall i den här matchen. Men mot så här många Banelings så kan det snart börja straffa sig. Se om han försöker komma in här med sina Banelings. Går med Queensen först. Perfekt, det är så han vill ha dem. Ta kött. Men däremot så förlorar han lite på att offra Queensen hela tiden. Ja. Han vill verkligen vinna på den här modellen. Ja, där ser jag att Banelings rullar in. Oj! Hej, Sars Ersin. Oj. Där klippte han av försvars. Stenarna klippte, eller Banelingsen smäller ner stenarna här. Väldigt snyggt. Försöker göra en droppa, men det gick inte heller. Nu börjar Miljöpartiet ta för sig. Har det blivit för mycket för Vänsterpartiet? Har inte ett
liten trupp här i högra basen här som försöker göra lite oreda. Han har 2-0 på sina metallisker faktiskt. Han har väldigt bra uppgraderingar på dem. Ovanligt. Ja, härligt. Härligt att se att Miljöpartiet ändå fightar och han leder supplymässigt. Det här kommer faktiskt rinna ur sanden, tror jag. Ja, det här kan mycket väl göra det. Det Vänsterpartiet har, det är ju en väldigt stabil ekonomi fortfarande. Så det är inte alls kört för dem, men han måste hitta någonting här. Och här har vi 2 stycken små rackar som överlevde och... Ja, du tittar på någonting helt annat. Ah, de är på väg upp här, ja. Nej, det var ingenting viktigt ändå. Nej, han plockade nog en overlord där som har lite folk i sig. Men däremot så måste han vara beredd på den här lilla fronten. Nej, han backar hem med den. Det är mycket sväng fram och tillbaka här för Miljöpartiet, känner jag. Det undrar jag om Miljöpartiet inte borde börja spela lite offensivt igen med sina utalisker nu. När han vet att hur det lisken är ut på kartan. Passa på att svänga runt, störa ekonomin lite. Men jag undrar, varför har han inte kört Barrow? Där har han det. Ta-da! Han grävde ner som en, ett paket på posten. Han kommer inte kunna märka det här. Det här kommer bli fantastiskt, damer och herrar. Han kan backa lite med sitt försvar samtidigt. Ja, och här kommer den här spinewallen igen. Som vi känner igen så väl. Han älskar sin spinecrawlers och det är ju med all rätta för de spelar väldigt bra för honom. Och nu är supplyen väldigt jämn igen. Tittar vi på army values är nästan identisk. 106, faktiskt lite fördel för Vänsterpartiet. Så nu väljer att gå hela långa vägen runt här. Fast inte med alla enheter och riskerar att förlora lite här. Nej. Det här, ja, vet inte tusan hur han tänkte här faktiskt. Mm. Han vägrar släppa sitt V här också med sina... Jaha, det var därför. Det var därför såg VP. Ja. Så skulle du skriva VP. Ja, men du fattar. Han försöker hitta vägar in. Det finns ju som sagt några stycken. Ja, och med den här enorma DPSen, alltså attackhastigheten för realiskerna, så... Allting är möjligt. Han är sugen på den här basen i det här hörnet. Oj, här har vi en rejäl bomb också. Nergrävd mina. Oj, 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 här är Krishna! Och bara han inte smällde på Queensen, det vore väldigt korkat. Vi ser om han kommer upp överhuvudtaget. Det känns som att... Åh! Båda hållen. Där smalde lite. Ja, det är en som har smalt. Kan han smälla en till? Han behöver smälla en till. Skulle varit perfekt om han hade smält det till där för de sista hydraliskerna. Men det är väldigt mycket Queensnavar. Här kommer de resterande hydraliskerna. Det kommer en hel del inspringande reserv som i Banelings. Men de smäller oftast mest på Queensen faktiskt. Ja. Det här ser inte ut som att vara någon riktig höjdare för Miljöpartiet. Och det känns som att Vänsterpartiet har nu kopplat greppet igen. Jag tror att Miljöpartiet vann den där viktiga segern här. Och har svårt att se Miljöpartiet ta sig ur den här krångliga situationen. Han har 30 stycken Zerglings på gång. Men vad gör de mot de här snabbskjutande ärtrören? Ja, det går alldeles för fort. Bjuder upp dock till en liten match, måste jag ändå säga. Känns som att det var lite jämnare i den här matchen. Han är ju inte helt ute än. Han har fortfarande lite Banelings. Får han några fina träffar så kan han ju smälla till ordentligt. Men han har förlorat sin bas. Precis, som kan ha de här Queensen längst fram. Så Banelingsen kan inte alls göra den nytta han vill att de ska göra. Försök på bra träffbyte här, men Queensen står där samtidigt som Ackrören står här bakom och smattrar på den tillbaka. Kommer de ens fram överhuvudtaget? Ja, det gör de. De lyckas plocka ut en del i alla fall. Vi är ju stabiliserat lite, men där kommer några från vänsterflanken också. Har vi har några få, ytterst få Banelings kvar. Precis nedgrävda där bredvid. Om man bara skulle kunna få iväg en smäll, och det får han också. Han får iväg 2 stycken, men de lyckas bara plocka 2 stycken. Han skickar nu även ut Rotten. Okej, nu skickar han ut arbetarna. Ska Vänsterpartiet ännu en gång behöva döda arbetarna? Ja, det verkar så. Ja, han verkar inte skämmas över heller. Nej, verkligen inte. Och ja, han lyckas trycka tillbaka den här pushen, men nästa push tror jag kommer att avliva honom. Nu måste han försöka göra någonting med sina mutalisker. Har fortfarande många. In och större ekonomin, det kan han göra med de här. Han har precis, han har 11 stycken, vi har 19 hydralisker. Han kan inte gå upp mot en fight ensam mot bara hydralisk. Utan han måste komma och flanka, springa runt. De är ju lite sagt söligare utanför creepet. Det är väl ena chansen egentligen. Ja, och han har ju många, vänsterspel har många baser och det skulle han kunna utnyttja för att faktiskt försöka göra lite skada här. Börjar röra sig neråt där. Så vi ser om han lyckas plocka upp. Han har plockat upp en hel del overlords. Det han kan göra just det att han är runt ute på kartan irriterar med sin lite mindre armé, men ändå så pass farlig armé att Vänsterpartiet inte riktigt... Han kan inte flyga in där riktigt än, och där kommer alla Banelings. Kommer han plocka? Oh, ganska många faktiskt, men inte tillräckligt. Inte tillräckligt, men han smutalisker de flesta fortfarande vid liv. Inte lika många som tidigare, men lyckas hålla dem vid liv hyfsat. Så länge han har dem vid liv så finns en liten chans att han kan på något sätt vända den här matchen. Men vi måste ändå ge beröm för Vänsterpartiets spridning av kräket här. Ja, han har ju kräk ända upp i Miljöpartistens bas nu. Och nu gräver han ner sin hydralisk här. Det kanske är en liten fälla. Han vill att
De ska flyga ut här och så kommer han bara gräva upp sig. Ja, här lockar han. Åh, det blir alldeles fantastiskt. Men det finns ju någon där, en surprise party som inte Miljöpartiet vill ta del av. Nej, han vill inte vara med där. Och gräver själv ner några banelings här. I hopp om att få smälla själv. Smäller bäst som smäller sist, som man brukar säga. Han går upp med några i taget, smart. Lyckas faktiskt undvika dem ganska bra. Ooh, där lyckas han plocka en, men det är inte tillräckligt om han. Nej, inte med två banelings. Det känns som att han verkligen nöter ut. Snygg spridning där av Hydralisken och som plockar ut alla i princip. Banelings och förlorar bara två stycken Hydralisken där. Ja, ett riktigt Marine King i manér med de här nästan. Och nu är det ut med arbetarna igen och GG kommer från Miljöpartiet. Ja, där kommer GG. Grattis till vänstern som faktiskt tar hem den här turneringen. Det är Political Starcraft 2014. Vilken värdig mästare vi har i den här vänsterpartisten också. Ja, det måste vi säga. Vilket spel. Ja, jag missade typ hälften av vad han gjorde för att det gick så fort. Ja, det var väldigt imponerande hela vägen från, ja, ända från den här första matchen mot Sverigedemokraterna till sista matchen mot Miljöpartiet, så har Vänsterpartiet visat att vi ska vinna Political Starcraft. Mm. Ja. Och det gjorde de med besked. 7-0 i matcher. Verkligen. Inte en enda förlust. Helt obesegrade, och det är bara att gratulera. Det här är fackföreningar när de fungerar som bäst. Mm. Ja. Kan man ju lugnt säga. Vad tror du de känner där borta nu? Jag tror att de står där och sjunger gamla ledninhymner och är överlyckliga. Nej, jag vet inte. De kanske sjunger någonting lite modernare. ABBA. ABBA, ja. Det kan de faktiskt göra. Det är fullt möjligt. Det är ju svenskt. Vi måste ju vara svenskar också. Precis. Riktigt kul och riktigt bra spelat av dem. Riktigt bra spelat av Miljöpartiet, ska vi inte glömma. Vårt språkrör i Uppsala. Fantastiskt bra spel ändå. Även fast han slutar som tvåa, eller även om han trodde inte själv att han skulle komma dit. Han kom ju hela vägen till final och han har spelat magnifikt hela vägen hit som en underdog. Han är bara en diamond-spelare, har slagit ut en masterspelare och gav den här masterspelaren en ganska tuff nöt att knäcka också. Faktiskt. Väl spelat. Faktiskt. Då ska vi se. Ska vi avrunda här? Vad är det som händer? Vi borde väl avrunda. Vi kanske ser om vår vinnare vill byta några ord. Frågar hon om. Ska vi ta rätt här? Ja. Ja. Det här var väldigt roligt. Och tack till alla er tittare som har varit med här hela vägen. Från klockan 13 i eftermiddags till nu klockan 29. Ni har varit med hur många timmar som helst. Ja. Och ändå kändes det som att det inte har pågått så länge. Det kändes som att det gick väldigt fort. Men tiden går ju fort när man har roligt. Och herregud vad roligt jag har haft. Ja, faktiskt. Jag med. Kan jag garantera att jag har haft. Det är bra att jag behöver övertyga mig själv. Får jag kvitto på det eller? Ja, jag kommer skicka fakturan sen. Ja, då. Så, det var ju, jag kan inte få kontakt med Vänsterpartiet, men det var ju inte alls fyskammen då. Nej, han är väl så segerusig att han inte märker våra små. Ja, nu verkar han vakna lite bara för det. Tror du han är 20? Vilken entusiasm vi har för honom. Ja, väldigt entusiasm till intervju här. Så jag tycker att vi tar och ringer upp då. Du gör vi det. Då får man det. Ja. Det gör vi det. Vi måste ju få säga grattis. Har du tillräckligt hög volym på den här? Nej, men det ska jag. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Hallå, hallå. Grattis till vinsten. Tack så mycket. Hur känns det så här nu? Nej, det känns bra. Jag tyckte sista gamet var kul. Så, ja. Känns riktigt bra. Det såg ganska lätt ut de där två första matcherna, var det? Nej, jag tyckte han var ganska duktig. Kunde kanske bjuda upp till lite bättre motstånd där i första gamet. Men jag tyckte han lämnade lite tidigt faktiskt. Jag tror fortfarande han hade en chans. Det var kul. Jag tycker om det, är min favoritmatchup faktiskt. Så ja. Det var roligt. Ja, det var kul att vi få avsluta med det. Ja. Och det var 7-0 i matchen nu. Hur känns det? Du har inte förlorat en enda karta. Nej, men det var väl det mitt lag förväntade sig när jag gick in i det här och sa att fan, droppar du några kartor då får du höra om det liksom. Så, är det på den nivån alltså? Ja, lite så. Ja, det var ju skönt att höra att du har den målsättningen i alla fall. Yes. Hur firar du här? Är det bad på Sergels torg? Är det kanske lite långt? Ja, det är ganska långt dit. Nej, men jag ska väl plugga lite extra ikväll kanske. Det låter som en skön inställning. Det är riktigt skön inställning.
Ta en liten påskmust och plugga vidare helt enkelt. Precis. Men vad grymt. Grattis igen. Och tack. Väldigt bra spelat. Gillade ditt V där på kartan. Det tog ett tag innan vi uppmärkte det. Mm. Upptäckte det. Men det var snyggt gjort. Så får vi hoppas att du spelar även nästa gång. Tack, tack. Så får du försvara titeln. Har du några sista ord du skulle vilja säga? Nej, rösta på Vänsterpartiet. Kort och konsist, bra. Perfekt. Ja. Men då får vi tacka så jättemycket, Kalle. Tack. Ha det bra. Detsamma. Mm. Mm. Snabbt, enkelt, inget lullull, utan så här är det. Inga krusiduller. Det är så här man vinner Politikers Sakkraft 2014. Precis, rösta på Vänsterpartiet. Mm. Och vill du vara med och rösta så finns det ett EU-val. Just det, EU-parlamentsvalet. Rösta på det parti som du tycker passar bäst. Antingen väljer du de som vann eller så väljer du något annat parti. Det är helt upp till dig, men kom ihåg att det är vi som kan påverka. Precis, det är vi två som kan påverka. Mm. Och ni tittare. Exakt. Så det är med det så, jag vet inte. Är vi nöjda så här? Jag tror vi är nöjda så här. Ja. Tack så himla mycket för det här. Otroligt roligt. Ja, vi ger oss själva en liten applåd. Ge er en applåd. Tack för att ni ställde upp. Tack Expressen för att ni visade vart vi finns. Och tack alla på Facebook som har stöttat. Tack för alla som har likat. Och vill ni gilla oss så har vi en Facebook-sida. Living on the Ladder heter den. Det är bara att söka på Facebook efter den. Just det. Och vi finns på Twitter också, men där skriver jag aldrig något, så välj Facebook. Välj Facebook, och sen har vi då vår kanal här som ni tittar på, så den kan ni trycka på följa här någonstans. Precis, ni som tittar på Expressen, gå in på twitch.tv/livingontheladder. Mm. Och imorgon kommer vi även lägga upp repriser på alla matcher på YouTube och på Twitch, ifall ni missar någonting. Ifall ni missar någonting, eller ifall vi ser det igen också. Precis, till exempel... Jag älskar ju namnet på Moderaten, Lambi. Vill ni se det här toalettpappret få stryka av Socialdemokraterna en gång till? Eller kanske vill ni bara hoppas på att det går annorlunda den här gången? Titta på Vodsen imorgon. Och sen då så tack, Jonathan. Mm, Jonathan som arrangerade hela den här turneringen. Stort tack till dig, fantastiskt. Riktigt, riktigt kul. Och så hoppas att vi kommer en kanske lite närmare valet också. Vi hoppas det, och vi hoppas på att det här politiker Starcraft kanske inte bara behöver ske var fjärde år. Kanske varje år. Ja, det jag tycker jag. Det. Minst i alla fall. Ja, men så har inte vi att säga. Jag hoppas... Nej, du har inte heller något att säga. Jag har inget mer att säga, utan jag säger bara tack för mig. Tack för oss, så syns vi. Ha det bra. Det är inte statsministerfähiga personer. Och det tror jag kommer att märkas svart efter tiden går. Jag tror att det talar för vår fördel. Och det har blivit sämre med åren. Allt schaskigare skulle jag säga. Allt schaskigare. Det är inte många som finner mödan värt att titta på längre. Jag tycker det är, ibland har man långt och ibland har man kort. Och det är så det är. It's about time.